Lotta Engberg räknar bort Mikael Sandström, visar upp en annan partner. Lotta Engberg har inte med Mikael Sandström när hennes liv ska sammanfattas. Mikael Sandström och Lotta Engberg har länge varit ett av Sveriges mest omsusade kändispare. Vi har kunnat följa hela deras kärlekssaga via kvällspressen, från första kontakten fram till samboskapet. Men en upptäckt på Lottas hemsida lär förbrylla alla som utgick från att förhållandet var lika lyckligt som det framstått i alla intervjuer. Mikael finns nämligen inte omnämnd överhuvudtaget på hemsidan. Detta trots att det finns en flik, biografi, som redogör för Lottas liv i detalj. Man kan tycka att en så pass passionerad kärlekshistoria borde kvalificera sig till en plats i levnadsteckningen. Men det finns en naturlig förklaring till Mikaels frånvaro. Den hittar vi redan på startsidan. Det här står skrivet som första hälsning till alla besökare som surfar in på sajten. Kul att du hittade hit. Just nu är webbplatsen inte speciellt uppdaterad, men kika gärna runt i biografin och lyssna på all härlig musik. Har annan partner, Lotta visar på hemsidan. Och att den inte är uppdaterad stämmer mer än väl. Biografin slutar redan 2014, alltså många år innan Lotta träffade Mikael. Den sista punkten i sammanställningen är Lottas medverkan i Let's Dance. Så hon visar upp en partner, men det är inte Mikael. Lotta och danspartnern Alexander Svanberg är ett av paren som ställer upp i TV4s Let's Dance. Det börjar stapplande, men efter några veckor blir Lotta ett med dansen. Den poängmässiga höjdpunkten blir rumban där en enig jury spadar upp 8-8. Paret lämnar tävlingen efter avsnitt 7, kan man läsa på sajten. Men att Mikael saknas från hemsidan är inte speciellt förvånande. Det går i linje med parets nätstrategi i stort. Till skillnad från många andra kändispar, Pernilla Wahlgren och Christian Bauer till exempel, har Lotta och Mikael varit hyfsat sparsmakade med innehåll från sitt förhållande, om man bortser från intervjuerna med kvällspressen då. De lägger sällan upp bilderna på varandra, det kan gå veckor mellan uppdateringarna, och skriver inte långa kärleksförklaringar. De verkar fokusera på att visa varandra kärlek, som ungdomarna säger.